Nu vill jag be er att ni i tur och ordning säger er mening om mitt förslag att dra in Nilssons tjänst. Ja, jag antar att vad vi nu säger, det kommer att gå direkt till rapporten. Rapporten kommer att bli mycket detaljerad. Nå, herr Olsson. Ja, jag föreslår en kompromiss. Vi ger Nilsson en bra halvdagstjänst tills han har fyllt 67. Halvdagstjänst? Ja. Det är ju vad han har nu. Fast det tar honom hela dagen att bli klar med den. Men firman är skyldig honom. Vad är firman skyldig honom? Har han inte fått sin lön? Jo, naturligtvis. En liten medalj kan jag väl alltid ordna åt honom. Så ni menar att Nilsson ska bära omkring vårt dåliga samvete i vattrat sidenband på bröstet? Vidhåller herr Olsson sitt förslag att Nilsson inte ska avskedas? Ja, det tror jag att jag gör. Kamrer Gustafsson. Ja, jag är den första att värdera min gode vän Fridolfs goda hjärta. Men när det gäller affärer så kommer man nog längre med goda principer och goda varor. Ett yttrande helt i min uppdragsgivares anda. Personalchefen Fri. Ja, avsked, det är ett sånt hårt ord. Ja, inte sant. Jag trodde väl... Herr Olsson får ordet sen. Fortsätta, Fri. Jag skulle hellre vilja se saken så att Nilsson står inför en lång arbetsdag som ska sluta. Det är vår uppgift att övertyga Nilsson om att han är trött och utsliten. Att han har gjort sitt. Det är den moderna tekniken när det gäller att säga upp gamlingar. Jag skulle vilja uttrycka saken så att en skicklig företagsledare levererar en uppsägning som om det vore en komplimang. Alltså en uppsägning som om det vore en... Som om det vore en... Komplimang. Ja. Kan herr Olsson nu ta tillbaka sitt kompromissförslag? Och visa att ni också tänker på firmans framtid? Och er egen? Förlåt mig ett ögonblick. Selma. Nå, hur går det? Frid och Gustafsson, de tävlar i ynkedom. De bara kryper för revisorn. Och du? Ja, jag vet. Kryperi, Fridolf. Ge smutsiga händer och slaka knän. Stå på det, du. Jag har en sån lust att gå in och säga dem mitt hjärtas mening, men det kommer att kosta mitt jobb. Och en bil. Gärna för mig, Fridolf. En stor och dyr bil. Låt det kosta. Då går jag in och skäller ut dem för ett helt vrålåk. Herr Olsson har ordet. Ja, det har han. Nå, tar herr Olsson tillbaka sitt kompromissförslag? Ja, det gör han. Jag visste väl att ni skulle vara en förnuftig karl. Nej, det är jag inte. Nu ska jag göra det oförnuftigaste jag gjort i hela mitt liv. Nu ska jag be herrarna dra åt pipan hela högen med herr revisorn i spetsen. Hörde jag rätt? Ja, det gjorde ni. Herr revisor Skarvik, det är ni som är omodern. Era metoder är de urmodigaste som finns. Nu ska jag bli tyst när jag talar. Det växer mossa på era metoder. Ni börjar förhandlingarna med att hota oss alla tre med avsked om vi inte tycker som ni. Det är världens äldsta metod. Och den har alltid misslyckats till slut. Ni vill att vi ska ligga sömnlösa om nätterna och fråga oss vem som ska rationaliseras bort nästa gång. Det går inte bra att jobba med hjärtat i halsgropen. Det är det som gör att stadiga karlar blir darrhänta. Och hyggliga män blir smilfinkar. Ut! Hälsa er uppdragsgivare, bankexperten, att jag vägrar avskeda Nilsson.